hamnades i USA. Och det blev en nytändning för Black Lives Matter-rörelsen och skapade demonstrationer och protester runt hela världen. Det händer väldigt mycket just nu i samhället, men det händer också väldigt mycket inne hos oss, svarta individer. Och därför har vi samlat några här idag. Och jag vill börja med att fråga, hur mår ni? Upp och ner. Mm. Mycket känslor. Vilka sorts känslor? Alltså jag har känt en så här en nyfunnen ilska typ som jag vet alltså vem som ger mig den ilskan så, men jag vet inte vad jag ska göra mig av med den ilskan typ så, och då är det väl så här, och jag försöker göra det via att vara kreativ, men jag har fått en ilska som jag inte vet vad jag ska göra med och jag vill typ ibland känna typ slåss, och det är verkligen inte lite out of my character. Men det har blivit så, alltså, under den här tiden, typ, har jag känt i alla fall. Jag skulle säga att jag är trött. Jag typ, man har hört det, men samtidigt nu motiverad. Och villig att lägga ner energi och tid på mig själv och på min community, så att säga. Och det är nu det jag kände, det är nu är det aldrig, 2020. Mm, verkligen. Faktiskt. Jag kan relatera till den här känslan, alltså så här, trötthet, frustration, ilska. Men också att man typ på något sätt bara känner att det finns inget alternativ då man kan ge upp och ge sig in i de känslorna, alltså i relation till att man inte vill göra något, alltså på det sättet. Mm. Och det är också en frustration för att man känner så, okej, vad kan jag göra? Mm. Och bara att man inte kan göra det nu, eller om man känner att man inte kan göra det, så ökar ångesten på något sätt. För det är verkligen så här, the time is now. Mm. Man känner det liksom i luften på något sätt. Mm. Mm. Hur är det annorlunda den här gången än låt oss säga 2015 när Black Lives Matter-rörelsen verkligen drog igång? Momentum. Vi har varit där förut, men nu det är någonting annorlunda. Och jag tror det är annorlunda för att på grund av corona. Folk har mer tid och är uttråkade. Mm. Folk har inte sina distraktioner som de hade förut. Eller de har spenderat 2-3 månader kolla på tv och sina Netflix-serier. Och de har gjort sina grejer. Nu är de bara bored. Mm. De har inte jobbat och gått till på samma sätt. Eller så är de permitterade. Vi har tid. Och vi är trötta. Mm. Och om det inte är nu, jag har inte tid att vänta 20 år. Nej, precis. Mm. Jag känner också så här att corona och 2020 har verkligen så här rivit upp alla de här grejerna, alla de här frågorna. Och tvingat oss att ha så här konversationer med våra liksom vita vänner om vad som händer. Vilket också är så här cringe och skumt för oss också liksom. Men det jag gillar ändå, ett budskap som jag sett på Instagram är så här: it's okay to not be okay. Och den gillar jag fett mycket, för den har gett mig comfort i alla fall i mitt så här, i mina alltså, frustrationer och det här, man blir så här lack och allt det där. Har det varit skönt att vara så här: du får vara lack, det är okej, okay. du behöver inte alltså, typ, gömma den känslan typ. Jag tror att alltså, det var väldigt många mord som hände väldigt tätt inpå. Mm. För mig så var det så här, jag kommer inte ihåg alla namn, men det var väldigt 4-5 på typ en månad. Mm. Och då var jag så här, det var det som väckte upp mig lite jämfört med 2015. Jag hade inte så mycket koll. Men också nu är det också, man känner den andan att vi har blivit lite mer så här, vi känner igen smärtan och trauman. Mm. Som svarta människor känner i USA. Och vi har de här dialogen med varandra. Att vi liksom så här, vi vill ta hand om varandra. Vi vill liksom, vi har med det är okej och inte okej. Och nu känns det mer som att så här, ja, men jag har tid på ett helt annat sätt än man hade förut. Men också mer så här, vi har ärliga dialoger. Ja. Känner ni nu ifall en typ en vit människa hade kommit till er och sagt så här, som stupid racist shit, som de har sagt förut, ni har släppt det. Tror ni skulle släppa det nu? Personligen skulle jag faktiskt nej. Tror ni det inte. Mer och mer? Alltså just, jag känner för mig själv, alltså nu, om det här dumheter, jag kommer checka dig mycket lättare nu än förut. Förut jag var sån här, whatever. Exakt. It is what it is. Men nu jag känner så här, nah, fuck that shit. Får vi svara?
verkligen. Ja, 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 jag håller med dig. Jag skulle vilja säga så här. Jag som har haft en ganska jobbig uppväxt i ett community som har ändå varit stort sett enda svarta personer liksom bland ett område på 10 000 människor. Liksom. För mig 2015, det var en jobbig period för jag hade precis börjat en ny skola. Och jag var den enda svarta killen på hela den skolan. Liksom. Det var krig. Jag kämpade varenda dag som jag gick i skolan. Det var en jättejobbig period, men ändå på något sätt så fick det mig, alltså all mobbing och sånt där, det fick mig ändå att kämpa på vidare. För jag visste ändå att om jag inte klarar det här, så hur är det för de som är nykomliga att komma? De måste ha det betydligt mycket värre. Liksom. Mm. Så jag började kämpa och sen till slut när jag tröttnade, då satte jag ner foten. Och då märkte folk ändå att det kanske inte han har faktiskt känslor den här människan också. Liksom. Mm. Sen nu när man kollar i 2020, liksom, idag när jag får höra saker och ting som jag har hört i min barndom, då känner jag så att jag, istället för att jag ska bli arg och reagera, så går jag hellre fram till människan och säger att du, jag har inte tid med det där. Mm. För jag har haft en period och jag har gått igenom det där och jag orkar inte det mer nu. Så det blir så här. Ja. Så det... Jag tror också att det är dags för, alltså, att det är dags för olika människor att strida också. Alltså så här, du har gjort ditt, du har kämpat på, nu är det dags för någon annan att kämpa åt dig. Mm. Och då tycker jag att det, och det ansiktet ska vara inte bara vi här, utan alla ansiktena ska vara med och kämpa åt dig och åt oss alla, tycker jag verkligen. Mm. Och det känns man är ju trött alltså. Ja. Nej, jag skulle bara säga att det känns som det är det som man börjar se som en förändring i 2020. Man börjar se typ andra människor börjar dyka upp. Mm. I sociala medier och på demonstrationerna som inte bara är svarta personer. I mean, det är absolut inte i närheten av tillräckligt liksom. Bara like man börjar upptäcka lite. Och jag tänker jättemycket på sociala medier. Alltså 2015, det var fortfarande typ väldigt tidigt för sociala medier. Jag kommer ihåg typ det var 2012, det var typ alltså, det är ingenting jämfört med idag. Det känns som människor liksom använder sig av sociala medier för att lära sig om liksom politik, om orättvisor och så på ett helt annat sätt idag än vad man gjorde för typ 5 år sedan. Vi spinner vidare lite på det här med sociala medier. Vi hade ju Blackout Tuesday. Som visar att helt plötsligt är alla allierade, era grannar, era kollegor, era klasskamrater, människor som aldrig har sagt någonting tidigare. Eller människor som kanske inte har vågat eller inte vetat hur. Som känner att det var enklare med det här tomma budskapet, om man säger så. Mm. Men hur förhåller ni er till att alla helt plötsligt är allierade? Jag köper inte det alls. Nej. Alltså jag köper inte det alls. För att koppla tillbaka lite nu till det ni har sagt innan, så här, vi har varit toleranta under en jättelång period av våran existens. Mm. Och när vi då så här, okej, men vi pallar inte vara toleranta längre, utan vi behöver att ni tar accountability for your actions och check each other, för att det är ni som gör det här mot oss. Mm. Och sen så här, okej. Ja, ni kanske inte vill gå in på Google och söka om historien och vad som har hänt och vi har gått igenom. Men nu för att ni ändå scrollar på Instagram och säger okej, men jag kan posta det här. Då känner de att de har gjort någonting och jag tycker inte det räcker. Mm. Alltså du kan inte posta en post på tisdagen och nästa tisdag så är det så här, alltså du har glömt bort att det ens har hänt. För du följer bara med waven av det som händer i sociala medier. Samtidigt är det nice att det finns en annan form av awareness. Att det kommer i folks ansikten på ett annat sätt. Men det känns ju fortfarande inte som att folk verkligen förhåller sig till det på ett så genuint sätt och bakom. Men jag ska föra den här känslan vidare, för nu vet jag, eller nu finns det ändå tillgängligt till så här. Ja, men jag postar det här. Jag kan visa mina grannar att jag är allierad. Men det är real life som behöver ändras liksom. Är det inte ett steg på vägen då? Att visa det på sociala medier? Är inte det första steget att faktiskt visa det också i det verkliga livet? Jag tror inte det. Jag tror att det lägger så mycket tyngd i sociala medier. Alltså, sociala medier är fett nice, blab eller fett nice. Och det är bra hit och dit, information och så. Men det är så här, det är så mycket värde i det att, så här, att svarta människors kroppar får uppmärksamhet bara för att du kom på sociala medier. Inte för att någon har sagt det till dig. Eller typ, du har läst en bok eller läst en tidning. Det är lite så här fucked up också. Lite så här, ja, det är det som är hemskt. De behöver se svarta kroppar liksom.
bli misshandlade och sådär för att tro på oss. Ja. Like we've been saying this for years, men nu kommer kamerorna och kamerorna finns. Nu tror de på oss. Man bara... Det måste hända på ett brutalt sätt. Ja, det måste, i brutalt din bärlighet måste du se det, annars tror du inte. Typ. Mm. Jag tror att det finns lite i det där hur man har sett svarta människor. Alltså, jag vet att det var en study, det var en sjuksköterska i USA, eller en läkare som sa att många i utbildningen trodde att svarta människor hade högre tolerans till smärta. Än var, alltså typ, den bilden man har av svarta människor är du är stark, du fixar det, du klarar det, you got it. Mm. Och vi måste nu ta den här rollen, vilket är väldigt obekväm. Mm. Men det är så här, that shit hurts. Mm. And it's, det är jobbigt. Och sätta accountability. Mm. Och att man postar en bild på Instagram, that's fine, men... Varför har du i ditt jobb, har du tittat runt? Har du använt samma kritiskt öga i din miljö? Precis. Och liksom, if you see a black person, är du väldigt mån om att så här, either make them feel ostracized och bara, oh wow, eller försöka undvika dem. Varför, alltså det är den, vi blir behandlade som medmänniskor och vi vill ha the common decency and respect. Mm. Ingenting mer egentligen. Ja. Mm. Och jag måste säga, sociala medier. Ja. Det är omöjligt att det är första steget till någonting. För att sociala medier är byggt för att göra en passiv. Alltså det är byggt för att man ska typ scrolla och man ska fastna i det. Det är inte, det är liksom ingenting i sociala medier som är liksom designad för att man ska bli aktiv och börja göra någonting. Och jag tror att det är det som är farligt med social medieaktivism och att typ lägga upp grejer och typ visa sitt stöd på det sättet. För det gör det ännu enklare för människor att inte göra någonting. Men att typ känna att de är duktiga. Att de har gjort typ någonting, men det är absolut ingenting som de har gjort. Nej, men det är som den här Black Lives, för mig är det så här, det är typ som att okej, jag sätter på mig gymkläder, jag går till gymmet, jag ställer mig på rullbandet, jag tar ett kort, jag lägger upp det. Alla som ser det tror att jag har tränat. Jag kan jag tränar varje vecka, it doesn't mean shit. Alltså, sociala medier just också sån här typ Instagram, så det är ändå uppbyggt för att du ska, alltså folk vill ju förmedla en image. Och så är det inne att stå upp för svarta människor. Ja. Så då ska folk visa att de gör det. Men egentligen, alltså när du stänger ner din telefon, har du såna här konversationer med dina föräldrar, med dina barn, med dina kollegor? Alltså jag tror inte det. Har det någonsin hänt att ni är ute och någon säger någonting rasistiskt eller stöter på er och att det är någon annan vit människa som har stått upp och sagt någon, har det någonsin hänt? Det är lite grann som när folk skickar hot och sånt där, att de gör det bakom en skärm och då är det en annan grej, men sen om man skulle be dem göra det framför en liksom, då är det till exempel, nej men jag har inte gjort något sådär. Det är samma sak när de lägger upp på sociala medier att de bryr sig om oss svarta liksom, men när det kommer till punkt och prickar när de ska stå på en scen och prata, då kommer de ju inte ha någonting att kunna säga. Och det här är också en real thing. Alltså racism has been going on since, alltså du vet, year noll. Så om vi ska lösa det här måste alla människor gå in i sig själva typ och bara inse, ärligt talat, vad är det för fel jag gör? Hur ska jag bättra mig själv? Det är ju också såhär, lalalän, det kommer hända. Men jag tror att det är såhär, det är större än sociala medier, det är större än allting. Alltså det är verkligen såhär, om vi ska bryta det här, och jag känner att 2020 tycker jag är en bra början, för nu börjar jag snacka om det och det är såhär, skakas lite typ. Men jag tror att det är viktigt att man liksom, alltså det är en personlig resa också typ. Man måste checka sig själv typ. Och för oss mörka är det för oss att våga, alltså att typ våga känna. Och inte vara stark som vi nu ska jag inte gråta, typ sådana grejer. Det måste vi tänka på typ, för our mental health typ. Ja, alltså jag tänker också det, med tanke på mental health, det är också en stigma som vi också kämpar med parallellt med rasismen, att vi inte alltså har den dialogen med varandra. Exakt. Eller kommer från kulturer där det är liksom det är fett, precis. Och det blir så här, då blir man på två olika sidor av spektrumet, men jag känner så här, vi behöver bli väldigt mycket mer unapologetic, alltså vi ska inte behöva anpassa oss och behöva förklara varför vi mår dåligt eller så här. För att om Agneta mår dåligt och är sjuk
skriver för att hon är utbränd. Det är ingen som ifrågasätter det. Nej. Men däremot så ska vi behöva förklara varför vi mår dåligt av att vi inte får vara human beings in this world that we've lived in since alltså Genesis. Det är så här, och de, alltså jag känner att vita människor behöver bli mer apologetic. Och fatta att så här, det här är inte någonting som bara dina föräldrar gjorde för flera hundra år sedan, utan du bär med dig det här när du inte alltså tar ditt ansvar. Och precis som du säger i bussen, du ska inte behöva säga någonting till den mannen. De ska behöva känna att de ska checka deras alltså det borde checka. Vara mer. Det var skönt. Det var skönt. Första gången. Alltså jag la upp någonting på sociala medier här. Någonting, jag minns inte vad det var. Det var någonting, typ, jag var väldigt verbal och bara så här. Alla vita människor, någonting. Och så var det en kompis som, och det här fastade jag på. Så var det en kompis, eller en person som skrev typ så här: men alla vita människor är inte så, typ lalala. Och då känner jag bara så här, men det jag känner är så här: när Agneta 50 sätter sig på tunnelbanan framför en mörkhyad person, då tänker inte hon så här, den här mörkhyade personen kanske inte är en kriminell. Det kanske är bara en vanlig mörkhyad person, det tänker de inte. Nej. Men när man tar det tillbaka, då blir det alltid en massa ursäkter. Och de där ursäkterna jag känner att som gör mig arg, det är de som jag inte pallar med. Liksom. Mm. Jag vill dra tillbaka lite till det här vi pratar om sociala medier. Jag tänker på att våldet har vi kommit överens om, det är inte nytt. Det har funnits i 100 år, flera år. Men vad som är nytt är att det nu är mycket tillgängligare att filma, att lägga upp, att sprida och att skapa medvetenhet kring. Och det har gjort att de här demonstrationerna får eld i sig, men det har också gjort att vi konstant ser svarta kroppar bli mördade. Och det har skapat ett begrepp som heter trauma porn. Vilket egentligen förklarar hur vi alltid ser svarta kroppar bli avhumaniserade. Men när det är vita offer i terrorist eller mord eller liknande saker så visar man aldrig i morden. Eller man skulle aldrig visa en våldtäkt. Liksom. Men ett mord på en svart kropp går om och om och om igen. Och det skapar absolut en ilska, främst då bland majoritetsbefolkningen som behöver det här för att tro på det eller för att engagera sig. Men det skapar också väldigt mycket ångest och psykiska besvär på de som identifierar sig med offret. Exakt. Så jag vill höra vad ni tycker om den balansgången med att skapa uppmärksamhet, ilska och eld till förändring. Men också den mentala tyngden som de här klippen skapar. Ja, bara en enkel fråga. Behöver vi deras hjälp? Hur menar du? Behöver vi vita människors hjälp för att uppnå vårt mål? Just nu så känner jag att vi behöver, för det är de som startar det här, det är inte fixat. Är vi tvungna att visa våra döda kroppar? Nej, det är absolut inte. Absolut inte. Det är du säker på det? Alltså, tyvärr så måste vi, jag vet inte, det är fucking svårt fråga. Jag blir i alla fall påverkad jättemycket att se de här, för jag relaterar, jag ser mig själv, jag ser mina farbröder, jag ser liksom våra people. Och det stör mig jättemycket att alla delar också, att svarta människorna också delar de här kropparna. Hur fan kan du dela det här? Alltså vänta typ när det kommer upp, i alla fall nu på sociala medier så ritar man, alltså det är mycket så här att folk ritar av typ George Floyd, alltså rita av honom istället. Ja, illustrationer, det är mycket illustrationer, det är mycket sånt. Så hellre så jag bara, can you just wait just couple, like någon dag tills illustrationen kommer upp eller någonting. Eller bara, alltså ni behöver inte lägga upp det, alltså kropparna. Jag tycker det är så sjukt när folk bara lägger det som inlägg också. För vi är avtrubbade. Ja. Alltså hur många gånger i skolan har man inte, när du samlas med, i alla fall med det jag växte upp, med grabbarna när vi hängde, det är alltid någon som går in på datan och sätter på dem med live it eller live it. Och sätter upp någon halshuggning eller någonting som är helt fucked up grejer. Vi har gjort det sen vi var typ 12. Vad är skillnaden? Det är bara nu jag ser mig själv. Ja, exakt. Men min poäng är, om vi vill ha change och vi behöver vitas hjälp, och det här är hur vita blir, får någon reaktion, är det här vi måste uppoffra. Vi måste uppoffra att vi måste visa upp våra döda kroppar. Den var fan är svår. Alltså jag är lite kluven på den. Det är det som behövs. Jag är lite kluven alltså. För jag är så här, alltså jag tycker inte heller att det är kul att se, alltså som vet, oj. Var på ramla. Men jag tycker inte heller att det är nice och så där. Jag tycker, alltså I hate it.
Fast alltså, också så här, de har sett våra kroppar alltså, många år. Ja, alltså, jag säger inte att det är rätt. Nej, jag säger inte att jag håller med. Nu tänker jag så här, det du sa, du vet, så här, att vi behöver vi dem. Alltså, nej, vet du, de behöver inte se, för de har ju sett våra kroppar since day one. De har sett fucking Rwanda, genocide, kriget, man fick se på tv alla kroppar. Still they didn't do shit. Because they don't care. Så vi måste faktiskt läsa det här. Så om vi inte behöver dem, jag fattar. Alltså vi behöver inte... Säker? Vi behöver inte vit. Nej, vi kommer inte få deras hjälp. Vi kommer aldrig få vita mannens hjälp med att läsa det här. Vi bor i vita mannens lagar. Vi förväntar oss förändring från den vita mannen för att hjälpa oss. Nej, men det är det som är grejen. Vi har zero impact in this country. Grejen är att vi kan inte be om det. Alltså, och det gör vi inte heller. Alltså, yes, please. Vi protesterar av gatorna, vi ber om space. Jo, vi ställer krav. Men det är inte som om vi bara typ, snälla hjälp mig. Alltså, det är exakt det vi gör. Vi skriker det, men vi säger exakt samma ord. Vi säger... Men vi måste ta det tillbaka. Alltså, det kommer inte hända med att vi får deras hjälp på ett fint och trevligt och... sätt där det inte kommer ske något våld, det tror inte jag. Alltså jag tror det kommer bli messy den dagen vi på riktigt får liksom jämställdhet. Alltså det kommer inte vara fint. Change has never come with a budget. Om jag får fråga med handuppräckning. Vilka av er påverkas negativt av att se de här videos och bilderna sprudas på sociala medier? Jaha, gud. Vilka av er tror att vi skulle ha samma effekt idag om de här bilderna inte hade spridit sig? Det är det. Det är det som är grejen. Därför jag är fett kluven. That's my point. Det är därför jag är fett kluven, för jag, alltså jag tänker så här, människan är ju så här blöd, fight, inte alla, förstår du. Men så här, allmänna människan, man gillar actionfilmer, typ såna grejer. Och typ typ så här rädda barnen och så här, vet, när barn inte har mat och så. Vad visar de då? Ett barn som liksom svälter för att man ska reagera. Och det är så jävla synd att människan är så fucked up att det måste se någonting så katastrofalt för att reagera. Typ, that's the first alltså det är ju fucked up. Men sen så fattar jag grejen med att shove it up in their ass. Shove it up in their face, det fattar jag också. För jag har postat videos. Inte de här som de var halshuggna och sådana grejer alla. Men jag postar alltså mycket om de gör någonting. Bara för såhär, look at this shit. Det här är, kolla på min fucking Instagram, kolla på det här nu, liksom så. Så jag är lite kluven, men jag tycker inte att det är kul ändå. För det är såhär, man sacrifice your family and your community för att få en reaktion. Så det är lite såhär, alltså... Och det är lite som är konsensus. Vi är alla överens om att det påverkas negativt. Yeah. Vi är alla överens om att majoriteten har inte hoppat på det här tåget om de inte såg de här sakerna. Yeah. Så min fråga är det ett värdigt utbyte? Vår mentala hälsa för deras engagemang. Det är det som är så sjukt det är det. Också, för vi kämpar med så, här, så mycket olika saker på en och samma gång. För att vi har alltså dehumanization. Alltså, vi ses, alltså, man ses inte som en människa. Samtidigt så ska man så här, alltså, det är ju liksom en subkategori av rasismen. Att så här, okej, men vi är inte ens alltså, counted as human beings. För att jag tänker så här, hur många ser de här videosarna och får inte samma alltså, reaktion? Förstår du? Alltså det här är en människa vars liv håller på att tas ifrån. Utan det är så, men det här är fakta mot svarta människor. Alltså förstår du? Det är så här, vi är liksom avtrubbade på så många olika nivåer. Och då känns det så, okej, vilken ska man jobba med först? För det är precis som man säger, alltså, då sacrifice ju vi att så här, okej, men det finns ingen humanity så vi måste lösa det först. Först måste vi alla så här, komma överens om att vi alla är människor och vi är alla lika mycket värda. Och det spelar ingen roll om jag är grön, blå eller gul. Om jag dör så ska du känna någon form av alltså, empati. Eller så, alltså, förstår du? Men samtidigt, för att få den effekten, precis som vi nu fick med hela den här George Floyd-grejen, så måste vi visa det. Och då avtrubbar man, alltså man blir fortfarande avtrubbad mot the violence. Så egentligen är det en plus minus noll situation. Och vad är alternativet? Men fakt. Alltså det har aldrig varit en strategi av svarta aktivister att använda sig av de här bilderna. Det är liksom inte som om det är det som är en strategi. Nej. Som har ledat oss där vi är, i, alltså där vi är idag. Jag tycker också typ när man frågar eller när man ställer frågan
att på det sättet att de här bilderna och videoserna av svarta döda kroppar har ledat oss där vi är idag, så är det som om man säger att det är vita personer som har, att det är liksom vita personers engagemang som leder oss till där vi är idag. Vilket jag inte tror det är. Det är snarare att man har svarta, alltså Black Lives Matter har jobbat sjukt hårt. De har fått protester att liksom ske runt om i hela världen. Det har skapat, så, alltså det har tagit så mycket plats i media att fler och fler och fler blir uppmärksamma och börjar liksom känna att de kan relatera till Black Lives Matter, alltså andra svarta personer. Så I don't know, det är komplex. Alltså det är ju hela grejen att, så här, att du måste ha ett argument med någon för att säga till dem att ditt liv betyder något. Alltså i grund och botten, det man har, den dialogen man har är mitt liv, hans liv betyder någonting. Inte betyder mer eller så här, varför kan man, alltså, om man ser ett djur blir man, alltså en hund, om någon hade tagit en hund och satt sitt knä på en hund, varför? Och det är det jag tror att den ilskan kommer, så här, om du har det där i dig som människa, your ancestry, your blood, your history, att du in a crazy way somehow för, alltså, i 100 år har totalt suddat bort svarta människors värde. Då är man lite så här, alltså dialogen, låt oss inte bli distraherade här. Nej. Det är, mitt liv betyder något. Och det är det som jag säger, jag tror att man blir, alltså, ska jag ha den dialogen, och det är inte som att jag har den dialogen en gång, jag har den dialogen, varje vit människa man ser vill berätta till dig att de är woke, och de vill att du ska riva upp dina sår, så att de liksom ska se dig, och så ska de säga okej, okay, och så går du därifrån, ingenting händer. Så det är såhär, hur länge ska vi hålla på? Är det bättre att vi vänder oss mot varandra? Vad gör vi för varandra liksom? Det tycker jag att vi måste, alltså det är verkligen såhär, all that anger, all that thing, vänd in det och dela med dig med din brorsa och typ hjälp honom plugga och bli advokat och ändra lagen där uppe, eller såhär du vet, dela kärlek med varandra, för det är så här, alltså jag tycker verkligen det är så här, enough is enough. Jag har varit koloniserade jättelänge, alltså det finns, jag är från Kongo. Det finns kongoleser som bara, åh, Belgien borde komma tillbaka till Kongo, det var bra när de var, förstår ni? Så det är så här, det är också lite så här, alltså alla som är 40 plus, I'm sorry, it's our time now, liksom. Och bara såhär, göra som dig. Jag är såhär, okej, så nu har vi integrerat i generationer av generationer. Vi har integrerat när de taggade dit, för de försökte bo där, de klarade inte av solen, kom tillbaka. De tog hit dem, vi har varit här, vi har integrerat. Och fortfarande så är det såhär, ni måste integrera, annars är ni inte accepterade. Vi integrerar och så bara, fast nej, alltså, you're good for working and making money for this establishment, but other than that, like, your life doesn't matter. Det är såhär, okej, men vad är alternativet? Ska vi åka tillbaka då? Där vi, precis. Vi åker tillbaka där vi får vara, där de hämtar alla resurser för att skapa det de skapar. Det finns ingenting som säger att Afrika inte kan vara lika utvecklat som västvärlden är. Vi diasporan har ett ansvar att fatta att okej, om vi har knackat på dörren i, alltså, hundratals år och de inte har öppnat den, då får vi vända om och gå hem. Alltså på riktigt, och såhär, göra det där, för där kommer inte vi behöva knacka på någon dörr. Och det kommer komma till punkten då de kommer tillbaka och försöker knacka på dörren. And it's gonna be changed. Alltså det tror jag också på. Det kommer aldrig hända. Alltså tror du verkligen, in your mind, att de kommer låta människor, svarta människor, thrive without them? Alltså man bara läser en liten jag tror att man kan göra det om alla åker, om många åker tillbaka, men om man, alltså det är så här, det handlar om antal människor tror jag. För det är ändå inte så många som är rika och så. Jag fattar grejen att då, om man är rik då kan man göra vad som helst. Men jag tror också på revolution. Jag tror också på människor som enas, som bara fuck it, nu ska vi inte göra så här, och så blir det en förändring. Vill du, en prime example är Sydafrika. Jag kan inte historien väldigt bra nu. Men vita människor har bott där, and they refused to leave. Och de stannade tills det blev, alltså, svarta människor i Afrika idag kan inte ha sitt hår the way they want to. Svarta tjejer, alltså fattar du vad jag menar?
Du kan vara här, du kan vara i Afrika, du kan vara any place, anywhere. De kommer aldrig låta dig. Och nu ser jag inte att alla vita människor är onda. Jag säger att det finns någonting som gör att du blir väldigt obekväm när du ser svarta människor i en annan roll. När du ser svarta människor i power, när du ser svarta människor som business owners, när du ser svarta människor som står upp för sig, när du ser svarta människor som står upp för andra, då är man liksom den arga, man är den som har ett agenda. Du blir, det är någonting. Och vet det är det de är rädda för. Exakt, och det som är så bra, det som har dödat oss är mikroaggression. They will never, de kommer aldrig vara arga så, om du tittar smile, and then they, you won't get a job. Men vi har också ett problem as black people with tribalism. Vi har mycket separation bland varandra. Och vi måste lösa det problemet först och främst. Och self-hate. Exakt. Vilket är från kolonisationen. Vitheten, obearbetad vithet som man bär inom sig. Typ. Men jag känner att den tillhör den generationen som är i Afrika. Och våra föräldrar. Jag känner att vår generation och vi som bor utanför Afrika, vi har inte tribe. När jag tittar på det, jag ser black. När jag tittar på det, jag ser black. Och vi har den samhället. När du går på gatan, jag vet inte om kvinnor gör det här, men män när vi går på gatan, vi ger varandra nuds. Ja, men det gör vi här också. Det gör jag här också. Man hälsar, man verkligen. Och det finns, vi har ändå en sån samhörighet utan vi ens känner varandra. Men vi har inte kapitaliserat på den, just den biten. Vi har inte lagt pengar i den biten. Dock, jag tror, alltså jag önskar att det var så. Men om vi, men jag tror inte att det är så i vår generation. Jag känner inte att Asians och white people är samma sak. Ja. De wanted it not. Ja, kan jag tänka på colorism, för det är ett jättestort problem. Och man märker inom, like, för mig, jag har träffat väldigt många andra light-skinned black people som kör sitt eget race. Som på riktigt liksom, de går in, de får plats i det där vita rummet, de blir etablerade, de tar inte med sig någon annan svart person. Men det min ser är visst, like, sad. Ja, absolut, det finns fördelar. Jag fick inte ens säga emot det. Men det jag försöker säga är, om vi ska ha vårt egna space, då vi tillhör inte the white community. Nej, exakt. Då colorism har inte en makt för att colorism har bara makt om vi ska applicera oss med det vita. För om vi bara black, då är inte black är ju even the better. Det vi måste lära oss det. Fast är det vi har ju den här bilden om så här fair skin, soft hair. Alltså amongst us, alltså jag åker till Somalia, there's no white people there. Men den, alltså det spåret finns. Ja. Alltså jag har haft family members som bara, wow, för jag heter Asla och original och hon sa till mig, wow, du har inte ens blekt din hud. Du är super original. Man bara, alltså det finns, fattar du? Och det är det vi måste prata om, diskutera. Men vad ska man fokusera på? Ska vi fokusera på white people killing us? Ska vi fokusera på our problems? Ska vi fokusera på världen? Ska vi ta hand om varandra, någon annan? Ska vi ta hand om George Floyd? Like, vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Vi måste sluta skämmas. För att grejen är, jag tror så här tycker jag i min hjärna. På grund av att vi inte får vara med och vi har gått igenom så mycket för att vi inte får vara med, så tror vi på något sätt att om vi skapar vårt eget så gör vi samma sak som dem. Och det är inte det som är grejen. Om vi skapar vårt eget, det betyder inte att white people are the devil och ingen får alltså vara med. Men vi måste fortfarande skapa vårt eget, precis som att de har skapat sitt eget. Det är därför vi inte får plats. Liksom. Ja. Ja. Om jag får stanna lite i colorism en stund. På vilket sätt har det påverkat er och de upplevelserna ni har? Förlåt Leila. Kan vi bara ställa den frågan en gång till alldeles strax? Ja, vet du, när det ändå var på. Det fattas några frågor här. Ah, min rumpa. Det var inte så bra med pallen. Ja, men sa jag pallen? Alltså så här, jag tänker så här, ända sedan dag ett, så här, sagoböcker, allting. Det är så här, prinsessan är ljus, hon är från istiden och sen mörk är liksom någonting dåligt. Men det kommer från så här... Svartsjuk. Nej, men det kommer liksom, när man tittade på de här stories, man liknade inte de här karaktärerna. Men man försökte hitta likheter. Det var ingen som sa black is bad. Det var bara nobody was black. Så man tittade på så här, vilka likheter
hur nära kommer jag den här prinsessan? Mm. Eller my role model? Mm. Hur nära kommer jag dem? Och då när man har fair skin, hair, features, då känner jag, okej, jag är lyssna the bottom. Fattar du? Och den här bilden, men det är ingen som har sagt. Alltså det är den här, det man har använt. Mm. Men det där är också en sån här viktig konversation i sig. Och man måste diskutera det. Vi måste diskutera det med varandra, of course. Man måste vara ärlig med det. Mm. Because jag kan vara ärlig. Mm. Alltså, jag... Skulle jag... Alltså, om jag är 100% nu. Mm. Skulle jag vilja vara mörkare än vad jag redan är? Mm. If I had to choose. Mm. No. Mm. Alltså, det är en skam i att säga det, men jag måste vara ärlig. Mm. För att jag vet att in my culture, in my background... Kommer jag bli bemött på samma sätt? Kommer jag, alltså det är så här att det finns i oss, we don't talk about it, but it's like, det är som en smutsig, äcklig tanke. Ja, men det är sant. Jag har ju moster som är ljusare och är snyggare och så. Ja, det är ju så. Och det är för att man vill likna efter den här bilden av the beautiful woman, eller den människan som är mer framgångsrik. Och vi har inte de role models som vi kan, alltså, hade jag min role models när jag var yngre som var svarta, maybe jag skulle inte ha de här bilderna jag har. Men nu har jag haft det. Nej, såklart. Det var en sak som i alla fall, jag är uppväxt i Burundi tills jag var 10 år. Och sen så flyttade vi till Sverige. Det var en grej att liksom, jag förstod liksom, alla de här sagor. Vi hade, jag uppväxte upp i medelklass och jag fick se liksom, the white side, alltså, på tv och allt sånt där, inhyrde i en Disney-film eller whatever. Men jag förstod att det var deras, alltså det var, jag relaterade aldrig. Det kan vara också att jag föddes i Burundi och det var bara svart och jag såg allt det där. Och vi hade på tv, alltså det fanns liksom, man kunde se svarta, alltså svarta liksom animerade filmer och så. Det hade vi i alla fall på min tid. Så jag förstod, alltså like way back, I was like, när jag såg typ, de här Disney, i alla fall the white Disney, jag förstod det, it was theirs. The white Disney. Det var theirs. Jag kopplade det, men det är det du har för mig, men det och det är skillnaden, för att jag har växt, alltså, du har växt upp här. Jag har aldrig liksom, sett black people in a great light. Anyway, den enda svarta karaktern jag kan komma ihåg var Tom och Jerry, den där kvinnan. Och man fick aldrig se henne. Hon hade bara svarta ben. Och jag kommer ihåg att min mamma bara, jag tror hon är svart. Alltså, fattar du vad jag menar? Så det har rubbat oss i ett sätt att så här, när vi växer upp med de här bilderna hela tiden, att man försöker efterlikna sig. Nu när jag är äldre, jag har en konversation när man är öppen och ärlig med det. Men alltså, det är därför vi dömer varandra. För att om någon, låt oss säga, yttrar sig så som man gör här. Det kanske inte man får ingen, man blir så här, va? Alltså det är förnekelse. Nej, det är sant. Det är bara sanningen, det är vad man känner liksom. Exakt. Ja, 100%. Och det är ju asbra alltså, att prata om det. För det tycker jag är the biggest problem in black community. Alltså light skin versus dark skin. Straight hair versus da. Allt det där tycker jag är the number one boven i alltså våran community. Och sen, ja, den kommer från rasism, absolut. Men hur länge ska vi skylla på det? Exakt. Hur länge ska vi skylla på det? Alltså, jag har också varit, alltså jag har också varit så där, du vet, när jag var tonåring som jag var kallad Oreo. Och jag var inte så här, fuck you, kalla mig inte Oreo. Jag sa ju inte det. Jag var så här, alltså inte att jag gillade det, men jag kanske gillade det typ så 1-2 dagar, men sen var jag så här, fuck that shit. Alltså då är jag, I'm a fucking, vet du det. Vad säger man, token. I mean, exakt, I'm a token, I'm a sellout. Don't call me that liksom. Men jag tycker verkligen att mycket, alltså. Och också så här, samma grej, jag har 2 mostrar som är ljusa. De har alltid varit de snygga. Alltså i familjen, ända sedan jag var liten. Tills jag blev 15 och jag bara, girl, de är inte så snygga. Alltså såhär, de är inte så snygga. Min mamma är snyggare. Så alltså, jag tycker verkligen att det är viktigt som fan. Att det, alltså det tycker jag är number one thing alltså. Vi är ändå ganska öppna med att vi har egna issues i vår egna community. Exakt. Acceptera svartheten, de olika grader av svarthet och liknande saker. Vilket därför också får mig att tänka på dating black while black. This is interesting. Let's get it. Spontana reaktioner på att dejta inom the community. Alltså, som en svart kvinna. Jag tror att så här, dark skin black girls har ett väldigt alltså, så här, annorlunda perspektiv när det kommer till det. Because we never got no love. Så även om vi vill dejta
inom our community, mm. så känns det inte som att utrymmet mm. för det finns. För att man kollar överallt annanstans mm. än på oss. Och det är såhär, okej, men ska jag springa efter dig nu? Eller såhär, det känns som att såhär, och det där kommer vi också in på colorism igen. För att också såhär, we don't get the support from our own in that sense. Och också såhär att, alltså det ska egentligen inte vara någon tävling på det sättet. Och det är det som jag säger. När jag pratade innan också om att centrera, så är det det jag menar. Alltså om vi centrerar och löser, för att jag fattar att vi har en outside threat. Alltså vi har ett hot utanför som liksom hotar våran existens. Men om vi centrerar in oss och löser det som vi har inom våran community, så kommer vi tillsammans kunna lösa det här utomstående hot. Och det handlar också om att vi liksom tänker på sådana saker som att, och det, alltså kärlek är kärlek. Alltså you can fall in love with, det finns folk som är kära i Eiffeltornet. Alltså det finns folk som är kära i nej men på riktigt, så det är såhär, egentligen the color doesn't have anything to do with it, men det finns också vissa, alltså vissa situationer där man kanske måste tänka lite mer aktivt och tänka steget längre, typ så här, men alltså, har jag kanske fördomar? Is that why I'm dating outside my race or my skin tone? Jag har sådana frågor alltså, till mig själv, för jag har ju liksom, sen jag har börjat dejta, whatever, young, 20, whatever, då har det faktiskt de flesta varit svenskar. Alltså, Swedish guys. Inte att de är så här bonde, men de är ändå... Bonde. Lite bonde ändå. Men det är de som älskar min sister. Jag har verkligen vänt en fråga till mig själv och bara, what's the problem with me? Och sen också är det så här... Som du sa där, jag har aldrig blivit raggad på av en brother. Aldrig. Det var de som kallade mig Oreo. Och det var de som kallade mig, haha, du, och det gäller bara, vet så. Men that's no hate, alltså, I'm still here. Men vet du det? Ja, men det är faktiskt en true, alltså en riktig problem, alltså grej liksom. Jag skulle vilja säga så här. Från mitt perspektiv, jag har aldrig dejtat någon mörk kvinna. Och det är dels för att jag är lite mer rädd för dem. Som att det är så stor skillnad på en mörk kvinna och en ljus kvinna. Liksom. För mig är det mer så att, för mig så kommer respekten alltid vara mycket högre för de mörka. Liksom. Och för att, liksom, om jag ska tänka, med de tjejerna som jag har varit med, som har varit svenskar och bönder, kvinnliga bönder. Det är liksom så här, det är ju inte alls samma grej som att liksom man bara träffar och umgås med en mörk tjej. Liksom. Det är liksom så här, redan då när man börjar prata och säga liksom, sättet som de pratar liksom, jag själv blir ju tillbakadragen liksom, och försiktig. Sen vet inte jag hur jag ska förklara vidare det, men jag liksom, jag vet inte, jag har sett en kvinna som jag varit attraherad på som är mörk. Det är liksom, that's it. Men sen tänker jag mer att jag vill helst vara, ha en mörk kvinna som en vän. För det blir lättare för mig att kunna liksom kommunicera på den vägen och ändå kunna försöka komma fram till saker och ting liksom. Ta det friends on. Ja, precis. Jag var tror du menar lite? Var tror du det kommer? För det kommer. Jag tror det är mer min personlighet. Det är som att jag friendzonar de flesta tjejerna som flörtar med mig. Allmänt. Så jag har ju i Dalarna där jag kommer ifrån liksom, då har jag varit den här killen som folk tar kontakt med när de vill lära känna någon tjej liksom. För jag, mitt umgänge är mer byggt på tjejer än vad det är till kompisar liksom. Så jag har väl... Friendzonar de med flytt för att du är typ nervös, eller friendzonar för att... Nej, alltså jag... Det är en sån här safe space bara. Nej, jag har väl varit ganska nervös i mina dagar också. Jag är egentligen en väldigt blyg person. Det är ovanligt att jag pratar så här nu. Liksom. Jag har egentligen varit den här som... När en tjej har kommit fram och flörtat med mig så har jag liksom fått panik och blev så här tillbakadragen och tänkt att det enda stället som jag kan vara i min comfort zone, det är när jag dansar. Liksom. Så då har jag tagit med mig på dansgolvet och sen har jag visat min kärlek via dansen. Liksom.
På så sätt har jag blivit någon typ av friendzone liksom. Så jag kan väl säga att jag, om jag ska vara kärleksfull, då måste jag ha dansgolv och bra musik, annars går det inte liksom. Men får jag ställa en fråga, alltså du har ändå växt upp alltså i en predominantly white, alltså där det var mest vita människor runt omkring dig. Mm. Tror du att du hade haft samma rädsla mot svarta kvinnor om du hade växt upp med mest svarta runt omkring dig? Nej, det tror jag inte. Det är sant som du säger faktiskt. Min uppväxt har ju bara bestått av vita människor liksom. Mm. Det har ju varit liksom, ja. Alltså jag kan inte tänka. Jag har väl, det är enda gången som jag vet att jag har varit med mycket mörka människor. Det är liksom där jag bodde i Västafrika liksom. Mm. Under ett års tid. Sen är det, that's it liksom. Men om vi kollar, oavsett vem ni är i relation med eller vem som är er dejt. Mm. Känner ni att ni begränsas av de stereotyper, speciellt sexuella stereotyper, som läggs på svarta kroppar? Jag väljer, alltså jag ser mig själv att vara i, alltså min bild, det är att jag kommer liksom, min partner ska vara svart. Just bara också så här, like, för jag vet hur det är att dejta white people och vara i deras vita rum och så vidare. Jag söker inte mig till white people anymore. Det är en sak grej jag redan bara, I'm not fucking with white boys, white men överhuvudtaget. Bokstavligen. Alltså I'm not, jag kommer inte entertain you, I'm not gonna talk to you. Alltså de kan prata med mig såhär, alltså jag menar de kan prata med mig, jag kan ha kul med er så. Men det kommer inte vara någonting långvarigt. Det kommer inte vara någonting... I like that. Alltså, I don't chase them. De får komma till mig då. Men I'm not entertaining. För att jag vet, alltså, like... That's not what you see yourself. Jag ser inte mig själv med dem. Alltså, like, speciellt nu också med allt som händer i världen. Och jag vet, like... I belong to a black partner. Jag vill ha ett... Alltså, my image is a black family, black... Just black, förstår du? Black. För jag vet att vi kommer inte ha problem. Alltså allt kommer bara flytta ihop. Och det är väl, alltså I see it, because jag har varit i de här vita rummen nu alltså, i många år. Och jag ser alltså, hur de ser. Like, de ser inte, de är, alltså... Like, they're with me because of... De ser mig själv som en... Alltså, de ser inte mig själv som Ken. They wanna see like, oh, han är svart. Mm. Han är exciting. Han har lagt hår säkert, du vet, all of that, exotifiering, det är så mycket exotifiering. Också till och med de tror att de inte, men det är inte så mycket, it's there, I see it. Förstår du? Och det är såhär, like, jag pallar inte att bli hurt, för man har blivit hurt så många gånger. Alltså, när man dejtar vit och hänger liksom, alltså like, jag pallar inte ha det där längre. It's like, det är verkligen något jag, också Middle Eastern men. Alltså jag kan ändå säga, alltså så här, för att jag har också växt upp i Dalarna, i alla fall hälften av mitt liv. Och det var också därför jag ställde den frågan till honom, för att jag vet att i alltså mina tonår så var jag mer attraherad av vita personer än vad jag var svarta. Men det var för att I didn't have like the representation. Ju äldre jag blev så blev jag så här, men vänta, jag vill inte bli sexualiserad, jag vill bli respekterad. Min pappa respekterar, min pappa höjer upp mig till skyarna, förstår du? Det är det jag vill ha. Och jag känner inte att jag får ut det från people that are not of color, för att de ser inte ens mig. Alltså det är så här, okej, men basically det är så här, men du har kurv och du är fint. Så här, alltså, och sen ska man också så här, hela tiden känna att man inte ska bekräfta deras stereotyper. Och så börjar man helt plötsligt typ anpassa sig eller typ så här bete sig på ett annat sätt eller inte vara bekväm med vem man är eller sin kultur för att man känner så okej, but you're white and you like me, so then I have to conform, och jag måste visa typ att så här, det är okej att du gillar mig, du har inte fått för dig det här, utan jag är. Och sen också så här, men ja, men du är så här, för att vara svart, du pratar så bra svenska för att vara svart, men du är så här, alltså alla såna här saker, oavsett om vi vill erkänna det eller inte, så här, jag tror att vi kommer tillbaka till den här grejen med att man är rädd igen. Att man inte vill liksom så här, trycka på knappar eller så här. Men det är precis som du säger, vi måste vara unapologetic. Alltså, if that's not what I want, that's not what I want. Precis som du inte vill ha mig. Alltså, jag ska inte behöva ha dig bara för att typ, så här, jag känner att jag blir mer bekräftad som svart person om någon annan race bekräftar mig.
Mm. Alltså jag behöver bekräftelse från the black man that is the younger version of my father that I can that alltså I can nurture and create a family with. För att jag tror också för svarta kvinnor är det en annan grej, för att jag tror också att alltså in essence så bär vi hela världens axlar eller hela världen på våra axlar. Alltså the genesis of alltså där människor kommer ifrån är från våra livmoder, basically. Mänskligheten är byggd på våra liv. Så det känns ju som att man har ett ansvar på något sätt. Och då känns det också så här, okej, eftersom att vi har det här ansvaret men inte får stödet från våra medparter som med the black man, så börjar vi så här, okej, men vart ska jag få det ifrån? Hur man detta är vilt liksom. Och så blir man confused och så här, men det är så sagt, det har varit en resa. Men nu, alltså typ i dagens läge är så här, min man kommer vara svart. Och det betyder inte att jag inte tycker om vita människor. Nej. Det betyder att jag har en preference. Och jag har rätt att ha en preference. Precis som alla andra har rätt att ha en preference. Precis som någon kan gilla alltså någon alltså gillar ett annat kön eller inte gillar alltså så här, sexuella relationer överhuvudtaget. Alla har en preference. Och det känns som att vi måste också ta ansvar och ta plats och visa att vi får ha vår preference. Och du behöver inte ifrågasätta mig och jag behöver inte förklara mig själv. Nej. När jag frågar er tjejer mest, när ni dejtar ni bara för att ha en trevlig stund eller finns det ett mål? Det finns ett mål. Every time? Since always? Nej, alltså. Not every time kanske, men det finns ett mål. Alltså jag vill ändå, första träffen nu är för att känna av, är det en skön person som jag vill träffa vidare eller så här, kan man softa vidare helt enkelt? Det är alltid målet, kan man softa vidare? I alla fall för mig. Och jag tror det där är typ det största, i alla fall för min sida. Jag har nästan, min första flygning var Ugandier. Men jag efter det har nästan aktivt undvikt svarta, för jag anser dem som seriösa. Och alltid seriösa. Och you always got goals. Det är så här, you can't chill. Inte att inte ni kan, det är inte det jag ser, men det blir alltid sån här family, future, det blir alltid det där. Jag är inte trying to fuck right now. Jag känner mig inte attack, jag är inte så, men jag fattar, alltså... I'm just trying to smash. And white people, they smash. Det är exakt det hon sa. They smash every day, bro. We can't chill. Don't get it wrong, we can't chill. But we're not gonna chill without... Alltså, det chillningen kommer inte pågå tills... Alltså, jag är 45 år nästan, alltså såhär... Du har en safe space. Men jag förstår vad du menar, för att jag har haft... Alltså, jag har haft... Jag är typ, om jag ska bara ha en engångslig och vill inte behöva bry mig om människan, då ligger jag med vita människor. Och då är det verkligen typ som en strategi. Men jag gillar inte det. Det var det jag menade också. Like, det, är no, alltså, det är seriöst när man ska dejta svart. Men i alla fall, för jag vet att nu i alla fall, jag vet att jag söker efter svarta killar för att dejta seriöst. Then I go fucking with my white brothers och middle easterns. Only. That's the thing. That's what I'm saying. But I'm, så ja, alltså engångsliknande är bara liksom med... Men inte det lite att lägga svarta kroppar i ett fack? Att jo, men de enbart får vara seriösa? Vad tänkte du? Alltså jag tänker mycket så här, för att jag sa i fallet tänkt. Jag skulle aldrig, om jag pratar med dig, we're getting married. That's what I'm saying. It's just family. We're having, och jag är medveten om det, så my pool is really small. Alltså jag är, du vet det. Jag är only date. Alltså jag dejta bara, alltså like you gotta be Somali. And then you gotta be like, oh my god, like you, förstår, jag är väldigt. So I know, jag skulle aldrig, om en vit man, om en annan man, period. Alltså försöker prata med. Jag blir very generally confused because the image I'm portraying right here, for me, it's just obvious, like, we only like, I only like one type of person, that's my brother, that's it. For that, so of course I feel attacked, men jag vill också säga såhär, alla black people are really the same. För jag har vänner
that are like, they don't want to get married, they don't even want to have kids. Och de är också, du vet, somali, like, förstår du? Så det är också den här bilden, like, ska vi verkligen säga att black people... Men får inte det, alltså, det känns som att säga att the black woman får inte fuck around, eller? Men lite så, lite så. Men white eller? Nej, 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 jag menar jag, alltså, I'm not married, I don't have a children, nothing. Och så här, ja, alltså, om det händer, jättekul, verkligen. Men det är inte min prio just nu. Det är inte din number one. Ja, men precis, leva och sådär. Och jag har kul, I fuck around, liksom. Eller såhär, lever mitt liv, förstår du? Men det känns också som att såhär, the black woman ska vara seriös. Som du säger nu, att du ser henne som att hon är seriös. Varför då? För att jag får det intrycket. För varje gång jag försöker prata, det blir alltid, ah, vad har du för intentions på våran dejt? I'm just trying to chill. Varför kan inte vi bara ha kul? Nej, men jag vet inte. Jag känner också, jag vet inte. Jag känner också, jag ser inte såhär, att det är alla. Nej, men jag vet, det är inte alla. Men det är också såhär, det är en intressant blick också såhär. På det är sant, det är många som säger att black woman is serious. Man kan koppla ihop det lite vad säger faktiskt. För att det finns en stigma med att black girls can't fuck around. Ja. Och därför blir det oftast det, exakt. Så det blir oftast den dynamiken att okej, men nu måste jag så här, vad ska det här gå någonstans? Because obviously I'm not just, alltså, så här, det blir liksom en konflikt. Och då tänker jag så här, du, folk som tänker som det, men varför måste det här vara så seriöst? Jag vill bara chilla. Och hon tänker så här, men jag kan inte visa dig att jag bara vill chilla, för då kommer du tro att jag är någon... Alltså förstår du? Och det är så här, varför är det ens, grej? Ens en grej? Men då blir det ju en konflikt mellan de två. Ja. Det är som de säger. Och plus sättet jag växte upp med den eritreanska kulturen, vi är väldigt så här. Alla är dina kusiner. I don't know you. Vet du hur många syskon har du sett min farsa? Det, han var min granne en gång, nu är ni kusiner, vad vill du? Ja. Och jag har växt upp med att familj. Och det är bra för att bygga band och kontakter och så. Men när sen när du blir 18, de sitter dig och du chillar kan kind of cute. Var inte min kusin förra veckan? Nej, vi menar inte kusin på det sättet. Du vet, vi var släkt någon gång. Cousins marry, you know. Cousins marry. Jo, men det är jag menar. Det här touchar på ett väldigt intressant ämne. Och det är dubbelbestraffningen man får som kvinna och som svart. Där man både måste anpassa sig till de patriarkala normerna som begränsar den kvinnliga sexualiteten. Och de kulturella normerna som kommer från, i det här fallet, den afrikanska kontinenten. Finns det en svart kvinnlig sexuell frigörelse? Finns det utrymme för det? Den kommer. Den måste. Alltså det är någonting som saknas inom verkligen black feminism. Alltså runt om i hela världen saknas det. När man säger frigörelse, alltså vad menar man? Att en svart kvinna får vara öppen till att se sig själv som en sexuell varelse och liksom så här, she get to sleep with everybody if she wants to. Men jag tror även mer än så, vad man ser eller alltså det är så här, sexuell frigörelse. At the end of the day, it's your choice. Jag känner också såhär, man måste också såhär, man kan inte säga till black women, ni måste vara mer fria, like black women. You gotta be more relaxed. You gotta sleep around, sweetie. Frigörelsen betyder precis att jag är fri. Det här betyder att if you wanna sleep around, you can sleep around. Och det betyder också att en som är svart kanske hijabi aldrig får fråga, väntar du till äktenskap? För din sexualitet är fri. Så det betyder inte bara att den behöver vara out there, men den behöver vara fri att vara exakt vad den vill vara. På ett sätt som vita kvinnor får vara mycket. Men vart, alltså, då börjar den väl hos oss, hur vi behandlar. Då måste den börja hos dig, hur du ser på andra svarta kvinnor och hur du bemöter dem. För det är kanske någonting i ditt bemötande som får henne att känna, alltså jag vet att du liksom bemöter dem. Jag kommer, till exempel, jag kommer ta en dejt mycket mer seriöst med en svart tjej. Maybe that's the problem. 100%, det kommer från mig. För jag har lagt en wifey-stämpel på henne. Jag har lagt den här, you be a good mother. Samma stämpel som jag tror jag har fått också. När du hänger med kid, de säger, you make a good father one day. Men så det kanske ligger hos oss. Och det här är också mitt fel. Men det här blir den här, alltså, Madonna horror complex. Yes, exakt. Liksom. Du kan inte vara du kan, antingen är du liksom wifey material och du kommer ta hand om mina barn, eller så är du någon som jag kan typ ligga med bara casually liksom. Att det är liksom att man inte kan vara båda och... I want the freak in the shoe and lady in the street. Och det, alltså, för mig är det någonting, jag har tänkt på det när det kommer till hur jag ligger runt. Och liksom, på
bestämde mig förra året att bara sluta ligga med vita människor helt och hållet, liksom. Bara sluta. Just like stop. Alltså att jag ska bara... Men du säger vita, menar du också andra etniciteter? Just det, vad? Nej, jag menar specifikt vita, vita människor. Bara för att bara just like, hur har, no. Hur har du mått efter, alltså hur har du mått? Alltså känner du dig like... Wow. Hur mår du efter din dag? Hur mår du efter din dag? White people need hugs. Innan det här så var det som om jag bara, but where are all the like black people? Where are all the other just like people just in general? Var är de? Varför finns de inte för att dejta? Och efter jag gjort det här har jag börjat ploppa upp hit och dit. I'm just like, oh wait a minute. Like jag har aldrig, exakt, och det är det. Jag trodde alltid att jag kunde typ, att jag själv hade i mig att kunna vara medveten med hur jag dejtar. Men it's like, it was, det var för mäktigt, alltså normerna kring hur man ska dejta. Jag vill avsluta med en sista fråga. Och det är, hur går vi från det vi upplever nu som en revolution till att skapa en riktig evolution? Konkret förändring för svarta kroppar. Vi måste hantera våran mental health. Det är en stor... Ska vi säga en mening var som går laget runt? Mental health kommer från dig. Jag får tänka lite, ta den här så länge. Engagemang. Engagemang och samarbete. Solidariteten måste fortsätta. Precis som engagemang, alltså jag tycker så, alltså så fortsätta liksom. Keep the love in the community, typ. Kan man säga, like, black love? Like, black on black dating. Ja, black love. Yeah. Jag är väldigt dålig på såna här duktiga ord, men jag skulle säga våga vara. Att vi måste... Vi måste lära känna varandra, börja älska varandra in our diversity. Och att vi måste ändra på den här bilden vi har om varandra först. Unity. United we stand strong. So black people, alltså, stand united. Love each other och stå för varandra. Och verkligen sätta ner foten. Får jag säga till? Segregation. Keep it in the family. Stir it up. Tycker du att hon? Nej, jag säger segregation. Okej. The other way around. I get it. On that note så vill jag tacka er, inte bara för att ni kom hit, men ni har delat av er av saker som är personliga, som gör ont att höra, som definitivt gör ont att säga. Vi har pratat om hur vi behöver hela, vi har pratat om hur vi behöver kriga, vi har pratat om hur vi behöver jobba, hur vi behöver älska. Så tusen tack för det. Tack själv. Tack alla. Culture communication.